22.50 och här i ettan sänder vi ett kort drama som utspelar sig på 60-talet. Festen är en stjärnspäckad film med skådespelare som Uma Thurman och Kiefer Sutherland. Dessutom figurerar Janis Joplin i handlingen. Dessförinnan klockan 22 kan ni se den andra delen av dokumentärserien om svenska musikindustrin. Kvällens avsnitt handlar om det som får artister att slå igenom, nämligen tur, timing och talang. Nu ska vi bege oss in i seriens värld. Litteratur och serierutor blandas i röda rummet. Berättelser har så stark genomslagskraft som de som skrivs i rutor och bubblor. Nu spränger den tecknade serien sina ramar och befruktar romanen, dramatiken, poesin. Men det var inte länge sedan, bara några decennier faktiskt, som serier orsakade moralisk panik här i Sverige. Den som läste sånt, han eller hon kunde ju inte läsa riktiga böcker sen, trodde man. Joakim Pirinen, du är en av Sveriges mest kända serieskapare. Bland annat är Socker-Conny din produkt. Har den tecknade serien äntligen släppts in i finrummet nu? Ja, inte alla serier. Och kanske lite motvilligt trädde den in där i finrummet. Men det är fortfarande så att tecknade serier kan orsaka någonting som nästan liknar moralisk panik, till exempel med Arne Anka för några år sedan. Varför kan serier provocera så mycket? Ja, jag tror att det är för att de vänder sig till barn eller förväntas vända sig till barn, och man vill ju skydda barn från det mesta onda. Men många serier nu vänder sig inte alls till barn, utan vänder sig till äldre tonåringar och människor i 20-årsåldern. Andra förvildade hjärnor. Joanna Rubin Dranger, under våren, i april hoppas vi, så kommer din tecknade roman som heter Fröken Livrädd och kärleken. Det är ganska ont om kvinnor i den här branschen. Tror du att kvinnor kommer från ett annat håll in i serieskapandet? Jag kan ju inte svara för andra än mig själv då, men för min del har det ju varit så att jag inte har haft några direkta förebilder inom serievärlden, och att jag inte ens tänkte på min bok som en nu ska jag göra en serie. Men däremot blev jag väldigt inspirerad av en person som ju har framkommit på senare år, nämligen Anna Höglund. Det är möjligt. Mats Jonsson, du är redaktör för två mycket stora tidningar, Larsson och Örni. Men du har också ett eget album som ligger här på bordet som heter Unga norrlänningar, som är strikt självbiografisk, där man får följa en person som heter Mats genom ungdomsåren och framåt. Är det här det nya i serievärlden, det här självbespeglande nästan? Dokumentära. Ja, det har väl varit en trend i ett antal år nu. Det kommer som så mycket annat från Nordamerika, men har väl nu börjat fallit mer genomslag i Sverige. Vi är några stycken som har varit på i några år sådär. Och det känns som att det är det som kommer. Realism överhuvudtaget. Rolf Claesson, du har en lång erfarenhet i den här ganska speciella världen. Här syns du porträtterad av Joakim Pirinen i en bekant seriestripp. Nu är du chef för ett förlag som heter Galago, ger ut en serietidning med samma namn. Du har suttit på många andra stolar också i den här branschen. Du har också varit med, kan man säga, och styrt serievågen, givit den en sorts spets. Det finns massor med serier för vuxna här på bordet, men väldigt få för barn. Det är svårt att hitta serier för barn idag. Ja, jag skulle säga att det är för att barnserien är en myt. Den finns egentligen inte. Det finns Bamse och Kalle Anka och det. Och det fanns för många år sedan då det var bra. Nu har det allt det där köpts upp av multinationella företag och likriktats. Men det är så med Tintin och Asterix.
Visst, man kan tro att de är för barn, men alla läser dem. Alla läser Asterix och de här böckerna, de är ju bland de mest sålda i hela världen. Och fortfarande så, går ut i jätteupplager. Men varför läser vi inte Fantomen längre? Och stackars Stålmannen. Nej, som ingen vill läsa. Det är ju för att Fantomen är nästan död. Han har ju dalat enormt i upplaga. Han är död och han ligger på Lide Parad i Dödskallegrottan. Och tror jag, och äventyrsserien är slut som fenomen. Det fanns på 40-50-60-talet. Men så nu har den ersatts som en helt annan typ av serie. Till exempel den som Mats står för. Ja, precis. Ja. Så vi tröttar på superhjältarna och så är vi nu inne i det här vardagsrealistiska stället. Ja, det här, de här ungdomarna, eller människorna som gör serier idag, de har växt upp med serien. Och fått det med frukostgröten på något sätt. Och de använder serien till något mycket större. För seriens förmåga, den är oändlig att uttrycka sig med. Jag skulle vilja säga att det finns få, kanske den slår filmen till och med på ett sätt. För man kan göra saker i serien med bilden och ordet som man inte kan göra i filmen. Det slår kanske teatern också, därför man kan gestalta i uttryck i ansikten. Man kan rita in saker som inte går i inte ens med trickfilm. Men om man bara kommer tillbaka till det här vardagen då, det självbiografiska, det dokumentära. Är det här serievärldens svar på tv-såpor då? Är det så man ska se det? Nej, jag tror faktiskt inte det. Det är inte alls så, utan det är mer än det här gamla klassiska behovet av att vilja uttrycka sig. Och ungdomen idag, de har sett, det ritas fantastiskt mycket bra serier. Det berättas väldigt bra historier. Och det handlar om deras egen vardag. Mm. Vi får in kanske 4-5 manus i veckan, i alla fall till Galago. Och alla har ett enormt behov av att berätta hur de vaknar på morgon och hur de spyr någon gång under dagen och sen tar de livet av sig. Men det är fantastiskt nära och naket. Och många kan inte rita, men de vill berätta. Och ligger Sverige långt framme? Sverige ligger oerhört långt framme, och jag skulle vilja säga till Mats att visst, det kommer från USA som allting, men vi har nog den här vardagsrealismen och dokumentärserien, den har vuxit väldigt mycket ur Sveriges egen mylla. Och det är ganska unikt att den finns i Sverige och Nordamerika. För på kontinenten där är man fortfarande väldigt mycket inne på äventyrsserier, episka serier och de här konstserier och avantgardserier och alla epitet de har. Och den här självbiografiska trenden i USA startade omkring 1970 då med underground-serier. Och det var en uttrycklig reaktion mot superhjältarna som de tyckte låg för långt bort från vardagen. De ville flytta över tyngdpunkten helt enkelt. Men vad är det allra viktigaste för att en serie ska vara bra? Vad är det viktigaste? Vad jag tycker när jag bedömer en serie, det är faktiskt inte hur den är ritad. Det viktigaste är att man har en bra historia och har någonting som man vill berätta. Det kan vara en skämtserie. Det kan vara en serie på tre rutor eller det kan vara ett helt album som vill uttrycka hela livsångesten. Men själva historien, jag brukar säga det, man måste kunna sitta vid en lägereld och kunna berätta utan de här tecknade bilderna. Sen kan man tillföra bilderna och då blir det någonting fantastiskt. Har man en riktigt bra historia så kan man rita precis hur som helst. Alltså hur illa som helst, det går ändå fram om det är bra repliker och det är ett gripande ämne, man ska säga. Så teckningarna är verkligen sekundärt egentligen. Ja, det förhåller sig väl ungefär på samma sätt som med de tecknade serierna som är litteraturen. Litteraturen, lite med stort L. Att en bra berättelse kan också bli en dålig bok. Om det, alltså, det är inte rätt bilderna behöver lyfta fram hela berättelsen, men det är hela det berättartekniska i serien också. Med tid och rum och... Hur den är förpackad. Ja, precis. Jag kan bli lite irriterad när någon kritiserar till exempel mina egna ganska taffliga teckningar och säger att ja, men det är som om en bra roman, alltså en bra grundberättelse, vore skriven på ett så dåligt språk att den knappt gick att läsa. Men där håller jag inte med alls, för att teckningarna är mer bara ett utanverk, medan det som är själva språkdräkten i serierna är hur man berättar dem. Mm. Hur man bygger själva serien. Alltså. Mm. Precis. Nu ska ni få träffa en så kallad hjälte i en sån berättelse. Han heter Socker-Conny. Han är skitig, störig, otrevlig, våldsam. Rätt äcklig faktiskt emellanåt. Men också barnslig och rolig.
De kommer för att utplåna oss, säger den första Miss Siberien. De är onda, de spionerar på människorna underifrån. De sticker folk i skinkorna med sina horn. Du ska skydda oss, säger de till Sockerkonje. Lägg av, Mesa, visa lite humor, säger han. Rädda mig, säger Miss Siberien. Döda, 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 ropar filibobianerna. Och det tycker Conny roligt. Haha, det är bra. Spögnälspikarna, säger han. Oh, är det sant att ni kryper upp och sticker folk i rumpan? Frågar han. Men genast vänder sig filibobianerna mot honom och säger: Håll käft, är du neger, bögjävel, dränknegen, spöa, bögbrallor har, nigger, bögsvin. Nej, stopp ett tag, säger Socker Conny och försöker värja sig mot sina nya vänner. Döda, döda, döda. Och så trycker de ner honom i kloakvattnet här. Men Conny reser sig och ett slagsmål bryter ut. Smaka på den här, tack och hej, säger Conny. Glob, säger han. Han har besegrat samtliga filibobianer i kloakerna. Och genast kommer Miss Siberien strömmande och utropar: Hjälte, du har räddat oss. Bli vår kejsare, stanna hos oss. Men det vill inte Conny. Han måste därifrån. Han måste vidare. Ja, det här är alltså ur slutet på Sockerkonja-albumet. När han har jagat pengar genom hela stan. Och nu har han kommit ner i kloakerna i sin jakt efter pengar. Och där möter han de här missibirerna. Ett eländigt släkte som lever. Och som alltså fruktar de här filibobianerna. Han undkommer dem allihopa och så kommer han upp i sina föräldrars toalett. Det är ganska dumt. Men du, det här är stora boken om Socker Conny. Det är alltså åttonde gången den här berättelsen trycks. Ja. Det är rätt märkligt med just den här figuren. Han började då som din serie. Blev sen en pjäs som du skrev i det sammanhanget. Några gånger uppträdde han som krönikör. Det var väl du eller någon släkting som höll i pennan, har jag förstått. Men det är faktiskt så att folk röstar på Socker Conny i riksdagsvalen. Och många använder sig av Socker Conny som ett emblem. Han har ju en devis som heter: Med ett schysst järnrör kan man slå världen med häpnad. Och just den bilden finns ju lite varstans på doktorsavhandlingar, på andra böcker. Vad är det som har hänt med den här figuren och vad är det han symboliserar eftersom han har gått ifrån dig och gått ut i samhället på alldeles egna ben? Ja, det är roligt. Han är faktiskt mer känd än vad jag själv är. Om jag presenterar mig så känner folk inte till mig så mycket. Men om jag säger då att jag ritade Sockerkonja en gång för 15 år sedan, så ja, då blir folk mycket glada. Men det får man ju bjuda på. Det är som ett barn. Ja, men det är ett väldigt säreget barn. Men vad är det som gör att tiden inte vill släppa honom? Ja, han är väldigt levande. Han lever hos mig hela tiden. Jag ritar honom när jag sitter och ströritar, så blir det ofta Sockerkonja. Jag tänker ofta på honom och hans barnor. Jag tror han är lite av en arketyp också. En arketypisk hjälte. Alltså. Han börjar som en studio i ondska, har du skrivit någonstans. Ja, just det. Jag försökte göra det så fruktansvärt som möjligt och det blev han då. Men det blev bara tre sidor och slängde han ut ett barn genom ett fönster. Och så kan man inte hålla på. Nej. Så kan inte en hjälte hålla på. Så han mildrades lite när jag gjorde det här längre albumet. Men du har gjort väldigt mycket annat också. Du har skrivit en pjäs som heter Familjen Bra, som också ligger nära serierna egentligen. En pjäs som man kan läsa som en antites till Lars Noréns pjäser. Här är allting väldigt bra. Du skriver annat också, prosatexter som nästan närmar sig lyriken, skulle jag vilja säga. Ja, jag skriver. De befruktar varandra ganska bra, tycker jag, skrivandet och serietecknandet. Serietecknet har så här starka formkrav som fungerar bra och genererande. Och jag försöker skriva prosatexter där hjältarna är lite som seriefigurer. De är grova i kanterna och så. Och jag skrev några texter en gång om någon som heter Ove Sentlägg som bara tafflar sig. Och han blev i sin tur en seriefigur som i sin tur var en antites till Sockerkonja. Han heter Beppo. Han gör allting fel. Han har ungefär samma kropp faktiskt som Sockerkonja, men annars är han en björn med klot runt ansiktet, nästan som ett smilemärke då. Och det är bara två prickar som är ögon, en tredje prick och så en liten prick som är mun. Han har inte blivit något populär alls. Men du säger han har samma kropp nästan. Vad hämtar du den kroppen från då? Den lånar jag faktiskt av en kompis.
en människa som jag tycker mycket om. Han är högt uppsatt ekonom i musikbranschen. Och väldigt, han rör sig väldigt fint. Han är stor och kraftig och rör sig fint. Och så gick han rakt in här. Sockerkornets kropp är en gammal filosofiprofessor från universitetet. Jaha. Faktiskt. Är det så att det finns förlagor alltså? För det mesta? Ja, de kommer ofta omedvetet. Ja. Man sitter och ritar. Och, ja. Hur går det till när du ritar? Jag måste ju ha... Du menar jag ritar en hel serie? Ja, eller? Ja. Ja, först måste man ha ett manus, alltså en bra idé. Och då brukar jag skriva ner den på maskin. Och sen så har jag ofta bilderna helt och hållet i huvudet. Och sen skissar jag med blyerts på en seriesida. Det är oerhört tungt och man får andas ut hela tiden. Och det tar väldigt lång tid. Och sen så tuschar jag då med tusch och gör allting svart och entydigt för det är lätt att trycka. Och det tar också väldigt lång tid, men då kan man ha hjärnan avstängd i stort sett och lyssna på musik. Så det är klart. Men egentligen så finns det ju djupa filosofiska spörsmål när man tittar på serierutor. Tiden, rummet måste man förhålla sig till. Det händer någonting magiskt i det här strecket som går mellan rutorna. Funderar du över sånt då när du sitter och tecknar? Nej, jag gör ju sällan det alltså. Det sker i det omedvetna. Det är som språk, man lär sig ett språk och då tänker man inte mycket på att oj, nu använder jag ett adverb eller ett adverbial eller adverbialfyllnad. Man lär sig språket och talar på det och laborerar också mer hela tiden. Som man gör när man talar, man leker hela tiden med språket. Det är som om den tecknade serien går väldigt rakt in i det undermedvetna. Jag tror även i skapandet och när man läser, därför att det är kombinationer med bilder och ord. Och sen är det så komplext, man kan använda så väldigt mycket. Som det här, det viktigaste i en tecknad serie, det är det man inte ser. Det läsaren själv måste fantisera och tänka själv. Om vi tar en tecknad serie måste bestå av minst två rutor. Och då blir det ett mellanrum. Mm. Det blir en kanal. Det är ett tomrum. Och i det tomrummet så tänker man sig vad som har hänt. Det är en kvinna och sen så är det en grav. Det kan ha hänt väldigt mycket däremellan och det får man tänka sig själv. Och det är bland det mest underbara en konstupplevelse när man får hitta på själv, när det får komma ur sitt eget inre. Och det är det som är hemligheten med tecknade serier. Vem är din förebild, Joakim? Jag har väl två förebilder. Dels är det Robert Crumb, den amerikanska undergroundtecknare. Otroligt produktiv. Fritz the Cat och sånt. Ja, oerhört livaktig fortfarande. Och sen så är det en tecknare som heter George Harriman från 20-talet, 10-20-tal. Som ritade Crazy Cat. Jaha. Mm. En mycket blid människa som nästan kan fungera som förebild som människa också. Han fick en gång ett förskott. Eller jag påökt på lönen från Randolph Hearst själv då, den stora mediamogulen. Han har skickat tillbaka alla pengar omedelbart. Och tyckte det tog redan innan så lite tid av hans liv att rita, så han behövde inga pengar. Man läser skildringar av honom så var nästan som Franciscus. Och han tycker jag är mycket fin alltså. Älskad av alla. Joakim är väl förebild för många svenska serietecknare idag. Vad finns det fler för svenska förebilder? Ja, jag tror att en portalfigur det är Janne Löv. Han som ritade Felix och Ville i tidningen Vi. Och på tjejsidan har vi faktiskt, precis som Johanna nämnde, Anna Höglund. Och båda, hon har gjort serier också faktiskt. Och båda är också barnboksförfattare. Ja, det ligger väldigt nära. Och deras barnböcker, det läser man ju lika gärna som vuxen. Mm. Det riktar sig till barn, men det är inte vad det är för alla. Det är precis som den tecknade serien. Och Janne Löv har beskrivit sitt sätt att rita väldigt konkret och enkelt. Och han använder gärna hus och bilar och gatlampor för att få perspektiv och sånt där. Och det går rakt in, man förstår bilden. Mm. Och det där har präglat lite skola, tror jag. Men om man läser det här som ligger på bordet idag så är det väldigt svart. Egentligen. Det är svart och brutalt i serierna idag. Det är lite mörkt och ångestladdat tycker jag. Är det tidens trend? Max Andersson till exempel. Mycket mörkt. Ja, det är väldigt mycket mörkt och groteskt så att säga. Men samtidigt så tycker jag att det mörka väldigt mycket fungerar för att framhäva liksom, medmänsklighet och varma känslor. Det är inga kalla serier samtidigt. Utan det mörka mer en fond. Det otäcka
samhället som är fullt av yttre hot mot och huvudpersoner och huvudpersonerna som är snälla små människor. Så att det, jag tycker att det är ganska godhjärtade serier. Men det är, jag måste få flika in, det är märkligt. I Max Anderssons bok och även i den hemska Sockerkonny då till exempel, så finns det ju en kärlek. Man älskar de här figurerna på något sätt. Det finns en humor och kärlek i det här. En kärlek vi ska till Fröken Livrädd och kärleken, en tecknad roman. Titta, det är trassel här. Det tror jag inte. Vad är det här om inte trassel kanske? Det där löser sig. Vi måste hjälpas åt att reda ut det här. Du ska då alltid vara så dramatisk. Trassel försvinner inte av sig själv faktiskt. Nu sover vi. Titta, det har spridit sig. Du, tänk om det inte är så bra mellan oss. Allt blir så bra, så bra. Varför känns det som om du inte alls lyssnar på mig? Det är bara vädret som gör att det känns lite grått. Vädret. Men du, vi kanske kan göra något roligt tillsammans, som att måla om allting. Ja, men vilken bra idé. Ut med det gamla, in med det nya. Den här boken kommer alltså senare i vår. Johanna Rubin Dranger, du är illustratör. Vi har också mött dig som barnboksskapare. Arg heter en bok, ledsen heter en annan. Varför blev det plötsligt en tecknad roman? Den kom till ur min behovet, eller min envishet med att berätta den här historien som jag hade bestämt mig för länge sedan. Och jag skrev då den här berättelsen först och tyckte inte att det funkade. Och plötsligt en dag så insåg jag hur jag skulle göra det. Och sen kan jag se tillbaks och förstå att hade jag inte läst Tor Jansson och hade jag inte läst Anna Höglund så hade inte den här boken kanske kommit till. Och den hade inte sett ut som den gör och varit den den är. Men så kom den till. Det finns nästan som blinkningar till Anna Höglund här och var som såna här rovdjursmasker eller som hon använder och som du då har som små emblem längst ner på sidan. Jag antar att det är som en liten hint till. Jag har väl känt med hennes andra bok om Mina och Kåge, den här Mina flyttar hemifrån, så tyckte jag att jag läste nästan min historia. Alltså jag läste en väldigt närliggande historia till Ledsen. Det handlar om den här lilla björnen då som rymmer hemifrån. Mm. Precis som Ledsen handlar om en liten flicka som rymmer hemifrån. Och de tänker ungefär samma sak. De upplever ungefär nästan precis samma sak. Och då kände jag så här, jag vill... Ja, men jag har ju aldrig träffat Anna Höglund. Men jag känner ett släktskap där, absolut. Jag är... Vem ska läsa den här tecknade romanen? Vem ser du framför dig? Jag hoppas ju förstås att alla ska läsa den. Är det en tjejroman? Nej, jag tycker inte att det är det. Och lite så tycker jag att det vore synd om den hamnar i det facket. För att jag är tjej och att huvudpersonen är en tjej. Och den handlar om relationer. Och och att det just av den anledningen ska bli en tjejbok, det kan inte jag se. Därför i relationer är man ju ändå två och många huvudpersoner i böcker och filmer är män och det kan engagera mig ändå. Så att jag hoppas verkligen inte att det ska bli så. Tjejserier säger man, det finns nästan, jag vet inte riktigt vad man ska säga, men det är inte så gott om tecknade serier som är skapade av kvinnor idag. Ja, i USA tycker jag de bästa som gör just självbiografiska serier är kvinnor. Vilka är det? De finns i en tidning som heter Twisted Sisters bland annat. De är verkligen bra. De är bättre än männen på något sätt. De verkar ha mera distans till sina liv. Mera tänkt över sina liv. Killarna i de självbiografiska scenerna går med omkring och undrar varför dricker jag mig full hela tiden. Men tjejerna kan nästan omarbeta till något kraftfullt grafiskt. De har tänkt över sina liv så väl. Jag tror med ett större behov av än killarna nästan att uttrycka sig. Därför blir det väldigt starka serier när tjejer gör det numera. Jag tror också att det handlar om just de här amerikanska och kanadensiska tecknarna. Att
De kvinnliga tecknarna har levt intressantare liv. Gör man självbiografiska saker så blir det inte intressantare än ens liv är, på något sätt. Och medan männen mer är nördar som går omkring och pratar om serietidningar och samlar på Pee Wee Herman-dockor, så finns det kvinnor som ser om hur det är att vara ful, oälskad, växa upp i en förort och älska Beatles, eller att till och med ha varit tonårig prostituerad eller naturligt utsatt för incest. Det finns verkligen kvinnliga serieskapare som på ett annat sätt än männen vågar ta upp de riktigt, riktigt svåra sakerna. Och ja, väldigt, väldigt bra. Sen har det väl med det här med förebilder att göra också, att börjare, liksom, finns det en ett utbud av någonting som man kan liksom se att det här är möjligt, eller det här ger mig impulser till att göra någonting annat, men ändå liksom att man, ja, förebilderna betyder mycket mer än vad man ofta tänker på, tror jag. Och därför så kommer det också att föda sig självt. Mm. Liksom, att det fortsätter. Pernilla Wiberg-effekt. Pernilla Wiberg-effekt, hur då? Ja, att massor med flickor började tydligen åka slalom efter att Pernilla Wiberg började ta världscupsegrar. Massor med killar började åka efter Stenmark. Ja, precis. Men jag skulle bara vilja kort fråga dig. Du började skriva en textbok. Det var så du tänkte göra. Ja, jag hade, men sen kom jag på det här att göra med bilder. Mm, precis. Vad tillför du? Varför lossnar det då, tror du? Det var en svår fråga kanske. Ja, intressant. Det är en bra fråga. Nej, jo, jag vet faktiskt varför det lossnar. Ja, jag vet precis varför, nu när jag tänker efter. Därför att texten blev oerhört pretentiös. Och medan sen så började jag rita, när jag hade kommit på det här som en sån här blixt från en klar himmel, så gick jag till kontoret och så ritade jag 10 bilder kanske. Och så såg jag, det här är precis rätt ton för mig. Plötsligt kunde jag se att det fanns en humor i den här historien som inte hade alls varit humoristiskt i texten. Det kom fram i bilderna. Och det kom med en gång i bilderna, och det kan inte jag förklara varför det var så egentligen. Men förmodligen därför att man också gör figurerna, alltså en tecknad figur, i alla fall mina tecknade figurer och även dina, och så här, de blir ju på ett sätt ofarligare. Skulle Sockerkonny finnas på riktigt så skulle han ju vara hemsk. Mm. Men det är som att göra om dem på något sätt till nallebjörnar och sen vrida tillbaka ett varv till och göra dem till människor igen. Har jag funderat över med mina figurer? Ja, när man ritar dem så får man ju göra på papper och får dem framför sig nästan. De blir ju rent fysiskt hanterbara. Ja, en text kan ju få omkring in i huvudet och vara, man kan inte separera från sig själv kanske. Det är ju så att man beskriver alla sinnen, man använder alla sinnen när man tittar på, och det är bara en platt sida. Det är ljud, det skriver man med ord eller streck eller kyla kan man uttrycka och andra, men det är bara ett synintryck, det är svart på vitt papper. Mm. Ron Padgett heter en amerikansk poet i kretsen kring John Ashbery. Han är mycket inspirerad av bildkonst, men han har också försökt skriva tillsammans med serietecknare, alltså poetiska serier. But there was a period in the 1960s in which I and some artist friends of mine were, you know, inspired by pop art a little bit. We're taking the comic strip form and doing sort of different things with it. Finding out, for instance, what if you wrote something that was very serious, but you put it in a comic book? And doing like cubistic comics. We did a lot of experimenting and published some books with these comics in them. Our working method was different. We would sometimes create them frame by frame. So we would have no idea how it was going to end. So how were you working then? We would work together, the artist and the writer together on the same piece of paper or the same pages. And we would create it as we went. We didn't have a preconceived idea sometimes. So the artist would draw something and I would write, or he would draw a balloon and I would write words, and then he would draw, and then we would go back and forth like this, you see. How was it to work like that? It's great. It's spontaneous working like that. It's very exciting. And sometimes it doesn't work. You're improvising, so sometimes it's not so good. And sometimes you find that you're able to do something that you would never imagine you could do that. Here's an example. This is just off the top of my head. If the artist drew a tree,
And I wrote the word in a little balloon above it, you know, for speaking in a comic strip. I wrote the word tree. I am tree. And then the artist looks at it and he changes the T to an F. I am free. And then on the next box, I tell the artist to draw a large pile of money, you know. So already we've started working back and forth in a way that, and so we have a tree and we have money, and you know, we're just, and then you go from there. Well, on this project, for instance, the artist Joe Brainard and I created this work, Suffer in Succotash. Mm. And on this one, Joe Brainard had a wonderful collection of postcards, very bizarre postcards and strange pictures. And we looked at these pictures of different postcards, and we picked out a group of them. And I wrote a speech to go with them. And then we rearranged the postcards to make... very strange sequence. So what does the picture add? Well, for one thing, if you have words that do not seem to go with the picture, then it's up to the reader to make this connection. So the reader has to become actively engaged, involved in reading this, in helping create this work. So it's not like we have a drawing of a dog and I say dog. I mean, what's the point? But if we have a drawing of a dog and I put apple, then you see, it makes some electricity between the word and the image. Sometimes. Sometimes not. Sometimes it's silly, you know, just silly, you know. But that's the risk that you take in collaborating with someone, because you're never quite in control. Because there are two of you and you're always, you know, you're like dancing. It's wonderful. I Unga norrlänningar får vi följa Mats från Bollstabruk över Kramfors och Sundsvall och så småningom till Stockholm. Det sägs att du har ambitionen att skildra hela ditt liv minutiöst i serieform. Ja, det har blivit så. Från början så var det väldigt mycket bara anekdoter från en bizarr praoperiod eller någonting sånt. Men nu har det vuxit till ett livstidsprojekt. Som en besatthet skulle man kunna säga. Ja, jag kallar det nog för mani mest. Kanske samma sak som besatthet, jag vet inte. Men ändå så måste du ju någonstans skapa historien om dig själv. Det kan ju inte bara vara självbiografiskt rakt av. Jag antar att du jobbar ungefär som Joakim, att du gör ett manus först, eller? Ja, jag skriver inte ett manus, men jag gör ett bildmanus sådär i förväg. Så att det, ja, det hela är väldigt förvirrande ibland när händelser i mitt liv liksom kolliderar med händelserna i serier. Och en person som jag ser som en seriefigur, ett avslutat kapitel, dyker upp igen. Och jag skulle i princip kunna göra en fortsättning på den serien. Men jag känner att allt blir bara för förvirrat. Så men ibland vet jag inte riktigt vilken värld jag lever i. Men vad tror du, det här magasinet eller den här boken då är ju väldigt uppmärksammat. Det är ju ett album som har blivit väldigt omskrivet och mycket läst. Varför tror du att människor vill läsa om Mats Jonssons ungdom och svårigheter att få tjejer och hemska upplevelser på busstationen i Sundsvall och så? Ja, därför att det är så oerhört banalt helt enkelt. Därför att tusentals människor har varit med om precis samma saker, miljoner människor. För att är man, det är liksom det verkligen det jag går efter. Mitt rättesnöre i livet är att är man tillräckligt personlig, tar man ner till en tillräckligt låg nivå, så blir man oerhört allmängiltig. Då kan folk känna igen sig och sen med lite tur kanske de mår bättre också. De ser att de inte är ensamma. Ungefär som i tv-programmet Bullen. Fan, nu har sista pussen kort så nu måste jag sova på en parkbänk och frisa. Ful och full men gillar Neubauten. Könsumgänge. Du kan få sova på min soffa. Jag har så ful jacka, men jag ska få en ny. Det var ju bra, för fulare jacka har jag sällan sett. Och Mats, du är så
Men usch, hon smakar ju illa. Nu får vi väl hoppas att du inte är en coyote-kvinna. Vad är det? När en coyote, en prärievarg, fastnar med ett ben i en fälla, biter den av det och flyr. När man vaknar med så kallad coyote-kvinna på armen så gör man likadant. Därav namnet. Tihi. Men du har ju ingen soffa. Oj, vilken fin säng. Hur gammal är du? 19. Åh, son. Jag är 21. Du är min favoritpojke. Nu lär du bli snusk. Nej, Mats. Ta mig inte mellan benen. Jag har mina principer. Varför överallt annars, men inte där? Så tjock är hon ju inte. Alla de här personerna i rutan har alltså förlagor i verkligheten. Så Tina Torsk finns också. Ja, ser hon det här så vill jag verkligen be om ursäkt. Jag känner mig fruktansvärd. Jag tycker ändå att hon får stå ut lite för konsten. Men jag tycker Mats här kan gå som en liten ledstjärna. För att det är väldigt många som börjar rita nu därför att Mats har kommit ut med den här boken och publicerats länge i Galago och sådär. Och egentligen så, jag får dra till så här, du får ursäkta mig. Du kan inte rita, men du ritar serier ändå. Det är en fantastisk rytm i bilderna och man ser precis hur figurerna mår och det för verkligen handlingen framåt. Och det är naket och hårt och det känns väldigt ärligt. Det är flera som har liknat det här albumet vid Fucking Åmål. Att det är samma grundkänsla. Finns det en sån överensstämmelse mellan serier och film? Ja, saken är ju den att jag kände ju igen mig när jag såg Fucking Åmål. Och tyckte att ja, en bra film som påminner lite om det jag håller på med. Och sen så upptäckte då en del journalister det också. Vilket ju bara var bra för mig. Men ja, jag tror det. Men för min del så är det mest att jag känner ju större gemenskap med skribenter, musiker, författare, filmare än vad jag gör med de flesta serieskapare som finns. Men jag har mycket mer gemensamt med Linda Norman Skugge eller Bellen Sebastian än vad jag har med katten Gustav. Blir du sur? Hoppas jag i alla fall. Blir du sur när Rolf säger att du inte kan rita? Nej, jag brukar säga det själv. Det är så. Alltså vad om vi hör det så jag brukar. Jag frågar en grej bara. Driver du på ditt liv för att det ska bli bättre serier nu? Lever du häftigare för att du ska få bättre manus? Jag behöver inte det faktiskt. Du behöver inte det? Det går på så bra själv. Okay. Det är Strindbergs koncept. Att hela livet blir konst omedelbart. Ja, det ser ju alltid säkert att Strindbergs liv är mycket intressantare än det han skrev. Så ja, då kan man ju skriva om. Jag rör sitt liv rakt av istället. Ja. Vilken värld är mest verklig av din verkliga värld eller dina serier för dig? Ja, det är min verkliga värld faktiskt. Fortfarande? Ja, fortfarande så är det. Även om den börjar kännas så konstig nu det senaste året att det blir seriernas värld nog egentligen är trevligare ställe att vistas på. Som din förläggare så är jag glad att du inte har tagit med ditt yrkesliv så särskilt mycket i dina serier än. När man tänker på den där episoden när du första gången fick betalt på Hultsfredsfestivalen. Men, ja, den gången. Vad var det du fick då för någonting? Ja, du erbjöd mig ett äpple. Men jag sa, nej, jag vill ha pengar. Och du sa, pengar? Vill du ha pengar? Som om jag hade bett om en padda. Vänta bara, det kommer det också. Vi ska till en annan genre också som ryms inom det här temat, nämligen de grafiska romanerna. Här ligger en bok som heter Kafka för nybörjare. Hans liv, hans verk. Alla de stora romanerna ingår i den här boken. Här ser vi Gregor Samsa just förvandlad till skalbagge till exempel i förvandlingen. Det är ett litet förlag som heter Bakhåll som ger ut det här och snart kommer också Einstein för nybörjare. Under våren. Den här Kafka-boken alltså tecknad just av Robert Crumb, din förebild. Väldigt speciellt sätt att teckna. Ja, han har de här små sträcken hela tiden. Myriader små sträck. Man måste ha... ja, jag fattar inte hur det är möjligt att göra så många sträck på så kort tid. du har en annan grafisk roman här någonstans som är Ibsen, va?
Ja, det är Peer Gynt som är ritad av Sara Lundberg. Och där hon helt enkelt har använt Lars Forssells textöversättning till Peer Gynt alltså, och ritat, och det var meningen som en illustration till en affisch, tror jag, för en teaterpjäs som sattes upp. Men du, sen sägs det att Röde Orm är på väg ut. Ja, det är faktiskt sant, och detta gamla nationalepos, det är Arne Ankas serietecknare Charlie Christensen, efter att ha begravt Arne Anka slutligen, han kommer ju inte ut någon mer, så vi kom vi på att han kanske skulle rita något annat, och då valde han att rita Röde Orm, och det har inte gjorts i serieform. Ja, den har gått i Svenska Dagbladet som är lite mera illustrationer, och Charlie Christensen tillför berättelsen någonting. Vi kommer väl få se vad det är. De första fyra sidorna är gjorda. Jag tycker ändå det är vackert och så med serier som illustrerar romaner och talar med romaner, men det blir ändå sidogren eller en B-nivå av serierna. Det bästa med serierna är nästan när det är figurer, seriefigurer. Det är nästan seriens gåva till den stora mänskliga kulturen. Det är grupp A inom serierna. Skulle du kunna tänka dig att göra till exempel Peer Gynt eller Röde Orm eller Idioten som serie? Nej, det skulle jag aldrig göra. Alltså. Jag tycker att det är hedervärt och det är bra, men det är ändå en B-nivå i förhållandet. Serien är bäst när den är självständig och står på egna ben och är stark. Ja, man har ju gjort tecknad serie av Röda Rummet och Maj Sjövall, Valö och de där. Och egentligen, jag ser inte, det är svårt att tillföra någonting, det är det verkligen. Har man förhållit sig helt fritt till utgångsmaterialet? Nej, man har följt det så notoriskt så att det bara blivit tråkigt. Man har inte försökt att göra något nytta av det. Den som undrar vad som händer när man läser serier och som är nyfiken på hur det ser ut i serieverkstan, hur bygger man upp en ruta, då kan vi hänvisa till en rolig och läsvärd bok som förstås är gjort som en tecknad serie. Den heter Serier, den osynliga konsten. Och den som är nyfiken på de nordiska serierna, avantgardserierna, hänvisar vi till ett album som heter Gare du Nord som finns på engelska. Imorgon är det dags för Musikspegeln. Då får ni bland annat träffa Olof Höjer som har en passion, nämligen sati. Vi ses om 14 dagar och då handlar det bland annat om biblioteksdöden. Och med anledning av detta så ger vi sista ordet och bilden till en serietecknare som inte är här ikväll, Hans Lindström. En vacker annorlunda dokumentär av filmarna Runar Enberg och Jens Fischer som skildrar ett splittrat Sverige på randen till något nytt.